Hallå, det var Hasse här. Senaste veckan har varit spännande. Ja, det började i måndags med att Gun ringde till mig och frågade om hon fick sova över hos mig. Ja, hon babblade om att det kunde vara mysigt, pratade om att det kunde vara mysigt och att jag fattade inte vad hon menade. Och sen helt plötsligt så blev det onsdag. Hej Hasse. Hej Gun. Hela kvällen när Gun var hos mig och vi såg på film och så satt Gun ovanligt nära mig. Och så pratade hon väldigt konstigt. Hasse. Sen så tog filmen slut och det var lite spänt och Gun kröp ner i min säng och så sa Gun att Hasse. Kom och värm mig, jag fryser lite. Kom kryp ner här hos mig. Ja, det är inte det att jag inte gillar att krypa ner och sova och så. Eller att jag var nervös och så. Utan det handlade om att jag... Hasse. Nu Gun, har du hört den här? Det jävla vill jag åka av här Gun. Lyssna på intros. Det är dubbla baskaka Gun. Ja, jag gillar den där låten, den är ösig. Wow Gun. Men kom, kan inte komma hit? Nej. Jag fick krypa ner till Gun där och då var Gun som helt galen nästan. Hon började slickas och sen sa hon något väldigt, väldigt konstigt. Mm. Du får Hasse. Får vad fasen då, tänkte jag. Och fast då slog det mig att det här är något sånt där tillfälle då man på något sätt ska stoppa in snoppen i Gun. Sådär ja. Ska du inte röra dig? Nej. Gun såg väldigt bestämd ut så det var bara att röra sig lite då. Sådär Gun, nu har jag rört mig lite, gnuggat lite. Då märkte jag något väldigt, väldigt märkligt. Det liksom kittlades på snoppen. Liksom längst fram. Så Hasse. Ja, vi gnuggades där då en liten stund Gun och jag. Och sen efter en ganska lång stund, fast ganska kort stund tyckte Gun, så slutade vi gnuggas. Wow Gun. En gång till. Jag kittlar till längst fram på snoppen, Gun. Alltså, han var helt underbar. Det fanns ingen hejd på honom. Snälla, Gun, en gång till. Det var som en väldigt märklig känsla. Det liksom exploderade hela kroppen på något sätt. Som jag var som ett jordgubbsland, Gun, som gick sönder. Hasse, vad pratar du om? En fisk. Nu saknar jag Gun. Din skugga stannar kvar när du ska gå. Hej då Hasse, vi ses snart. Det här är Wallraff i P3.